Du har The Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dual Digam Extra med mig Figgen och jag ska bara se Switch Hero. Här har vi Henk. Han är en leksak från 80-talet. Okej, man måste byta massa challenge, finns massa andra hjältar här. Ja, okej, berätta mer. Vi ska testa det här spelet nu. Jag kör med handkontroll. Back in action, hello world. Det låter som bra. Och intro som man kan hoppa över. Det gillar vi. Action Hank är någon typ av plattformsspel där du ska racea i en leksaksvärld. Let's do this. Ja, ingen aning här. Oj, vad han springer. Oj, vad han springer. Oj, där var en vägg. Och där har vi någon som kutar också. Och jädra, en checkpoint. Det fanns en multiplayer. LT to slide. Det är den. Woohoo! Han glider på stjärten så att det bara står härliga till. Kom igen nu, Henk. Boom, shakalak. Ja, det här verkar roligt. Det här är en spontan, sir. Men jag fick björna i att jag där. Okej. Varsågod. Vi ska göra om det där, känner jag bara. Nu när vi kan lite. Vi gjorde en miss där. Så där. Ja, du behöver inte flyga rätt i ansiktet. Wow, så där, nu fick vi lite mer speed. Jag vet inte riktigt hur jag liksom maximerar speeden där. Så där. Fick en silvermedalj, va? Och sen en liten replay där. Continue. Trevligt. Booyah. Ja, det här var ett mysigt spel. Butt slide basics. Undrar vad det är för typ av multiplayer, om det är på en dator eller om det är vad heter det local. Mycket fin glidning. Wow, han glider på stjärtat. Oopsie popsi. Kom igen nu, Henk. Boom shakalak. Silvermedalj. Ja, vi nöjer oss med silvermedaljer. Skitbra. Ett snabbt spel verkar det vara. Tututu, silver, no opponent, okej. Go, go, go. Och hej. Kom igen nu, Henk. Undrar om man tjänar någonting på det här. Det verkar ju lite så... Aj! Satan, ligger vi efter bronsmedaljen här. Kom igen nu, Henk. Nu får du öka. Och hej. Åh, det där var dåligt. Okej. Nu ligger vi efter och tjoff. Nej, det där måste vi göra om. Det där måste vi göra om. Det där är inte helt okej. Väldigt fina miljöer. Grafiken fyller ju självklart sitt syfte, så att säga. Undrar om man kan bara... Wow, okej, okay, loopen där var en bra grej. Oj, oj, mer arsle, mer arsle, mer arsle. Och så springer vi in där, mycket bra där. Bra där, Henk. Back to back. Dutt. Nej, det skulle vara väldigt intressant att testa det här multiplayer. Jag ska kolla om det finns multiplayer online eller... Oj, vad han glider sakta. Så, och så, och så glider vi lite där, och så, hej! Man verkar ju få någon typ av boost lite om man glider bra. Där gjorde jag bort mig, där gjorde jag bort mig. Henk, andra hållet, Henk. Nej, men du, Henk! Ja, väldigt fina miljöer, whoops. Så, alltså det där gick ju åt Funders. Där får vi definitivt göra om, det är tydligt. Det här är någonting jag skulle kunna sätta mig och spela. Hej! Sen vet jag inte riktigt vad det finns mer för features man kan använda.
Nej, men nu gör jag likadant igen. Och där kommer bronsen. Fan. Fan. Resume. Okej. Okay. Man ska tydligen kunna bygga sina egna banor också. Det är trevligt. Sånt gillar jag. Upp. Så det ska vi ta också en titt på. Vi ska väl köra klart den här. Vi ska klara den här ordentligt. Retry. Nu jädra. Nu tar vi den här. Kom igen, Henk. Kom igen, Henk. Och... Åh, Henk, du är ju lite tjock, alltså. Åh! Där är jag, så där, Henk. Bra jobbat. Jajamensan. Bra där, Henk. Kanon. Då ska vi se. Vi ska kolla lite här då. Multiplayer. Vi ser, det fanns players 2 och 5. Vi testar connect där, ska vi se. Ready. Go. Samma bana som tidigare. Tydligen så ligger jag sist. Eller jag vet inte, det står 3 av 3 där uppe i alla fall. Kom igen här, och så har vi den här svårare. Och så... Boom, shakalak. Ja, de var snabbare än mig. Vido Ardes Baldim. Kom igen, en ska vi klå. Vido Ardes, vi ska klå dig. Oj, vad han gled förbi mig där. Åh. Mycket bättre tid kanske det blev, men ja. Sista försöket. Kom igen. Rösten. Nej, jag klår ju inte de där nissen alltså. Ja. Så kan det gå. Så kan det gå. Nu ska vi inte göra det här mer, utan vi tar exit. Duff. Build, ska vi se här. Build a level. Kids room. Jättetrevligt. Hej, heter leveln. Ska vi se, kamera, det är mus och tangentbord som gäller. Wow. Enkelt, du ska få börja här. Förlåt. Speed up, då ska vi se, clone. Vi sätter en till här. Lång raksträcka. Nu skulle vi vilja ha då andra saker. Var tittar vi där då? Yeah. Så min out shift upp så. Pick up object, multi select rotate mirror. Hur tar jag och sätter ut nya saker då? Skulle jag vilja ha. Rotate mirror. Det hade varit jättetrevligt om de hade visat också hur... Tab? Kan vi dra i den här också, eller? Nej, den försvann då. Okej. Okay. Speed up. Vadå speed up? Okej. Okay. Pick up your clone, multi select, rotate. Okej. Okay. Vi sätter ut den. Den blir jättebra, jag är nöjd med den här. Den bara droppar där, så. Där fick den inte sitta. Varför? Vad gör den? Ingen aning vad jag gör faktiskt.
Så, jättetrevlig. Sen vill vi då ha deselecta den här på något sätt. Och tabbar det. Kör vi en kurva där. Och en... ska vi se, rotate, C. Så. Jättedropp här. Oj. Till en sån. Det blir inte snyggt här, men ska vi se, finish line, speed boost. Och så sätter vi en checkpoint. Där. Och sen en liten bit sån. Och en ramp upp där, bara för att testa den. Hookshot, jag har ingen aning vad en hookshot är. Så, jättefint. Jump pad sätter vi där. Så, och så testar vi play här och bara vad som händer. Tar vi kontrollen. Och så är action Henk här, hej! Aj, där slog du i huvudet. Och så gissar jag att man hoppar på den, så var en hookshot. Rätt i lavan. Okej. Okay. Ja, det är väl för att det inte finns så mycket bana kvar. Ja, vi ska köra lite mer single istället. Men det var intressant. Jag gillar det i alla fall när det finns mappeditors. Vi kör några till här. Hotbeat. Mycket bra. Över lite dryck. Sådär. Let's do this. Kom igen, Henk. Där var det lava. Okej, nu ska vi inte sega ner så där utan så är jag, tack så mycket. Hopp, hopp. Ja, men du Henk, sluta. Hopp. Oj, där missar vi den där. Åh nej, vad läskigt. Det där var snyggt gjort ändå. Ha. Och hej. Så där du, bronsmedaljören. Så, och så massa speed. Oh my god. Så och så vidare. Varsågod, och så vinner där ändå. Level Betsy Challenge. Okej, nu ska vi möta Betsy här. Wall tricks först då, okej. Ready. Go. Kom igen, Hank. Ja, men din gamle babian skärt. Så där. Åh, vilken speed. Bra där, Henk. Det känns lite som speedrunners på något sätt. Bra jobbat där, så. Fick vi upplåst den här nu? Varför har jag inte medalj på det andra här? The Classic. Jaha. Jag körde på fel... Nu, Betsy Challenge. Nu jädrar. Betsy. No pain, no gain. Det säger du. Du ser jävligt läskig ut. Let's do this. You can't beat me. Åh, det är tajt. Det var tajt tills jag hittade en väg där. Oj, man ska ju lära sig de här banorna också. Vi kör om. Så du nu, Betsy. Aj. Nej, dumt. Betsy. Aj, lava jävel.
Måste jag börja om då från checkpointen? Oh my... Kaskelottval. Try again! Try again, okej, vi ska try again. Sista gången. Let's go. Ready. Go. Kom igen, fokusera inte på henne nu, utan... Nu tar vi... Kör vårt eget race! Aj, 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 så missade jag där. Aj, och sen den jävla väggen, jäveln. Ja, det här var alltså Action Hank i alla fall. Jag tyckte det var ett roligt spel. Vad tyckte ni? Aj, förutom att jag dog där. Så, vi ligger och chillaxar lite här. 1, 2, 3, 4. Jaha, restart checkpoint var den. Ja, sista gången då. Nu jädra Betsy ska du få. Så du, nu jädra, nu har vi det. Nej, jag tryckte fel, Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp om ni gillar videon. Så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Boned. Okej. Okay. Det är väldigt fina miljöer också. Det gillar jag. Det här har varit bra. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej hej. Jo, spelet finns på Steam också.